Anders Hedlund. A-laget. Lopez. Ska se vad matchen. Kvalstartet 41:30. Det är Beta. I finalkastet. Alltså Agnes Edlund. Du ska haft en penna här. Vi kan skriva en punkt med Agnes. Då är det Alicia. Som ska slänga. Spelar med Salming. Ett bra kast av henne. I trakterna kring 40-75 kan jag tänka mig. Hon hade 36-98 i kvalet. Ska vi se hur mycket det blev. Ja! Då är det Lina Dill som avgör hela tävlingen. Lina siktar på dasset där borta. Jajamensan, ett bra kast av Lina. Stora applåder. Nu ska vi se. Lina som hade 29:30 i kvalet. Kom väl inte upp i 41:30. Vi ser hur domarna mäter här. 31 meter blev det. En ökning i alla fall. Bra kast, Lina. Men då har vi en segrare där. Och det är Alicia Nilsson, Salming. Yay! Varste bilen hände om. Ska få priset sen. Det var priset igen. Då tar vi fram herrarna. Ska vi se hur de klarar sig. Filip Granberg, Daniel Bergman och Erik Olofsson. Ja, Dennis eller Daniel vill spela den här. Filmar. Filip Granberg, Dennis Bergman och Erik Olofsson. En applåd till dem. Luvor. Vi börjar med han som var kvar längst. Filip Granberg, 52:35. Då ser du år. Då ska vi se. Och det var ett våldsamt kast. Stora applåder för det. Ska vi se. 52:35 i kvalet. Det kan vara någonting liknande i alla fall. Yes. 52:03. Lite kortare än i kvalet, men ändå ett långt kast. Då är det Dennis och ingenting annat Bergman. Dennis ska vi aldrig glömma. 51:20 i kvalet. Och ett bra kast. Ett bra kast. Det blir spännande att höra vad de mäter. Bra kast. Då hade det varit Daniel, hade det varit mycket längre. Erik Olofsson. Ett bra kast också.
Men når den upp till 52.03. Vi får se. Då har vi en vinnare från Team Salming, Filip Granberg. Yeah! Varsågod, Filip. Då går vi vidare med nästa gren. Daske vars.